hade sagt att jag var lös till sina polare. Ändå var det han som skrev på Snap och bara frågade om jag ville komma hem till han en kväll. Men nej tack, sover hellre själv, för du är inte alls mitt klientel. Han ville dricka bubbel på balkongen, röka cig och hålla om mig, men jag ville bara ut och ströga, åka 15 varv på Löga. På balkongen, röka cig och hålla om mig, men jag ville bara ut och ströga, åka 15 varv på Löga. Hon skrev till mig på Snap och frågade, får jag komma hem till dig och dricka bubbel, äta snittar, roa koppel. Jag kan dansa runt en stång om du kan göra helikoptern. Jag bara wow, okej, okay, jävla vilken brud. Hon skulle komma hem till mig redan klockan 7. Hon skickade några bilder för att sätta mig på krogen, och jag nappade direkt och ställde in och gå på krogen. Jag var den som städa gjorde fin. Hon var den som inte ens kom hit. Nu ser jag dig på story i en bil med något drägg, en riktig jävla raggare med skägg. Han ville dricka bubbel på balkongen, röka cig och hålla om mig, men jag ville bara